Idag är en helt galen dag. För jag står med Anton Axel. Okej, alltså det är så jävla sjukt. Den här grävmaskinen, nu ska vi bygga inrun. Och det här är rampen som jag byggt. Och så har vi en utomhus foam pit här. Foam bitar? Hårda Anton, var de hårda? Ja, men det här blir bra. Ett alternativ är att lägger du ett snedskär på det här. Oj, ja, då flyger den iväg. Ja, vatten låter bra. Då sitter det ju. Ja, då borde det ju frysa. Eller bara två drar hämta snö, ja. Två stycken skruvar ihop den och lägger på och försöker fixa vatten. Okej, okay. Om jag och Erik ska då hämta snö. Okej. Okay. Orkar du? Ja. Okej, okay, Anton, då drar vi. On the road again. Du skrapar mitt Anton. Ja, jag vet. Jag är liksom ute på åken och glider. Alltså det här är ju en dröm. Det blir ju inte bättre så här. Hallå, kommer ni ihåg Anton? Ja, det är såklart ni måste göra det. Det är klart. Vem gör inte det? Anton Axel. Alltså jag är helt vettskrämd, jävligt exalterad. Och nu ska vi testköra. Så målet är nu att få en konstanthet, en konstant båg, att vi vet att när jag blir uppdragen i den här hastigheten så flyger jag så här långt. För då kan vi ju sätta landningen så där långt och då blir det så hela tiden. Gud vad skönt. Ja. Då slipper vi så här, är det här vädret, är det här liksom så. Då vet du, Anton, du måste ligga i 70 km i timmen 10 meter innan rampen för att du ska flyga 20 meter. För då kan vi göra det vart som helst, när som helst, hur som helst. Och vi kan ha vad som helst i mitten på de 20 meterna. Uff. Det blir spännande som tusan. Snyggt jobbat. Tack. Och du ska ju köra nu också, Erik. Jaha. Är du spänd eller? Ja, men det är skönt att du kör först. Ja, nej, det är därför du är här. Vi har hittat snön. Finns det olika typer av snö här? Ja, den här är för fan ny. Oj, den här är nyproducerad. Ja, den är lite brötare. Ja. Det är perfekt. Okay. Släpp kameran och hjälp till. Ja. Där, nu är snön lastad. Nu kör vi. Stopp! Vadå? Robin tyckte det gick för långsamt och skiffla snön så han tar grävmaskin. Sånt här gör vi varje, vad är det för dag? Varje lördag kväll. Lördag. Erik, han har så kul så han vet inte ens vilken dag det är. Det är alltid lördag för Erik. Så! Nu kommer Anton! Ett last. Vi får inte påsida att snön faller av så här. Skitlätt. Och jag försökte liksom sätta på sträckmetall så att det kanske fastnar här på. Men det gör den inte. Så vi måste fylla på vatten tror jag. Så. Jag tror det här blir asbra. Jag tror också det här känns ju asbra. Ja. Ja, det är helt sjukt. Det här är ju andra gången här. Akta. Andra gången här kör maskin. Andra gången? Och du ska hoppa in i den? Nej, jag vet inte för jag ska lita på det här. Så. Det ser ganska comfy. Ja, åh! Oh! Ska vi gå hem? Hej! Ja, vi går hem! Ta ner mig nu! Hej! Hur fan kommer jag ner nu? Du är jättebra! The last preparation. Klockan är 04.00. Nej, det är klockan är 8. Ja, men vad tror du? Blir det bra det här? Jag tror du kommer slå jävligt. Ja, vi kör nu Anton. Jajamän, nu är vi klara för idag. Och imorgon är det testdag. Men det som är viktigast är att hoppa minst 5 meter. Tror jag klarar det? Ja. Erik, vad håller vi på med nu? Ja, vad gör du nu Anton? Ja, vi har fått punka på däcken. Ja, men att det är punka. Oh! Ska du göra det här Anton? Nej, det är inte din bil Anton. Testa nu med den här, för det här är på trean. Nej men vad fan. Jag la han där. Hittar ni något gott? Dricks för mycket öl i det här garaget. Har du hittat den? Du drar fel håll då? Gör det?
Det ska vara vänster va? Nej, andra. We are on. Jädra, vilken dag Anton. Åh, jättekul.